Hallå, hallå! Glad första advent och välkommen till Kungens Akvariums julkalender. Tänker att vi dyker in, kollar vad som gömmer sig bakom lucka nummer 3 idag. Så här, under lucka nummer 3 så är det presentkort. Du kan köpa ett presentkort för värde av 1000 kronor för 800 kronor eller ett värde av 500 kronor för endast 300 kronor. Glad första advent!